Hej och välkomna till det här webbinariet som handlar om framtidens tolktjänst. Innan vi börjar så ska jag säga att det här webbinariet teckenspråkstolkas och skrivtolkas. Och för er som behöver skrivtolkning så finns det en länk i chatten som ni klickar på. Och för er som vill se teckenspråkstolken lite större så kan ni klicka på de här tre punkterna bredvid namnet och så väljer ni fäst åt mig så kommer den upp. Lite större. Och ni kan skriva i chatten om ni har några problem med det så ska vi försöka hjälpa till. Men jag heter Johanna Alm Dahlin och jobbar på fackförbundet DIK som bland annat organiserar teckenspråks- och dövblindtolkar. Och jag kommer att hålla i det här samtalet idag. Men det är inte bara DIK som är arrangörer utan bakom det här arrangemanget så har vi också Sveriges teckenspråkstolkars förening, STTF, Föreningen för skriv- och TSS-tolkar, kandidatprogrammet i teckenspråk och tolkning på Stockholms universitet, Södertörns folkhögskola och tolkledarna. Så att vi är en bredd av organisationer som kommer från lite olika håll men som alla ser gemensamma utmaningar för tolktjänsten och de som jobbar i den. Och ytterst också för tolkanvändarna. Och det är det här som vi ska prata om idag. Och webbinariet pågår i totalt en timme. Och vi kommer börja med att jag ger en bakgrund till hur det ser ut idag med uppdragen ute på tolkcentralerna. Studentunderlaget och också vilka utmaningar som finns i tolkarnas arbetsmiljö och villkor. Och efter det så kommer jag hälsa våra paneldeltagare välkomna och vi kommer prata i ungefär en halvtimme. Och sen så kommer vi att försöka hinna med frågor från er som är med och lyssnar idag. Så har ni någon fråga så kan ni skriva den i chatten under samtalets gång så ska vi försöka få tid till det mot slutet. Och inför det här webbinariet så har DIK samlat in statistik från regionernas tolkcentraler. Och här ser ni lite siffror från den statistiken. Det gäller för hela landet under år 2023. Och alla regioner utom en har svarat, så siffrorna är nästan helt fullständiga. Och tolktjänsten innebär ju att regionerna är skyldiga att erbjuda tolkservice till den som är döv, dövblind eller hörselskadad för olika situationer i vardagslivet. Och det kan ju vara en väldigt bredd av situationer, allt ifrån vårdbesök och myndighetskontakter till föräldramöten eller fritidsaktiviteter. Och de här uppdragen kan ju alltså skilja sig väldigt mycket åt både i karaktär och längd. Men i de 20 regioner som har svarat så utfördes ungefär 84 000 uppdrag förra året och lite mer än 200 000 tolktimmar. Och då räknas alla tolkmetoder in. Så det är både teckenspråkstolkning som är den största delen, men också dövblindtolkning, skrivtolkning, TSS-tolkning. Men det vi ser är att i flera regioner så är det brist på både tolkar och resurser. Och det gör att alla uppdrag kan inte tillsättas. Det finns också olika många tolkanvändare i olika regioner så att behovet varierar i olika delar av landet. Men totalt sett så var det ungefär 4 500 uppdrag som inte kunde tillsättas förra året just på grund av brist på tolk. Sen kan ju uppdrag behöva ställas in av andra skäl, men den här siffran gäller just på grund av tolkbrist. Så vid fler än 4 500 tillfällen fick alltså tolkanvändaren stå utan tolk och det motsvarar 4% av alla beställda uppdrag i hela landet. Men jag ska byta bild här, för som ni ser här så finns det ganska stora variationer mellan regionerna i hur stor den här bristen är. Längst till vänster så ser ni de regioner där bristen är lägst, Gävleborg, Halland, Jönköping och Kalmar. Och där var det ungefär 1% av uppdragen som inte kunde tillsättas, medan den största bristen som ni ser finns i Västra Götaland. Men också Gotland, Norrbotten, Västerbotten, Östergötland. Där ligger det runt 7-8% av alla uppdrag som avbokas just på grund av tolkbrist. Och att det är brist på tolkar och resurser, det påverkar också arbetsmiljön.
Här är siffror framförallt från en enkät som DIK genomförde i våras om arbetsmiljön i språkbranschen. Och den resulterade i en rapport som handlar om många olika yrkesgrupper inom språkområdet då, men de siffrorna som ni ser här gäller specifikt för teckenspråks- och dövblindtolkar. Och 75% av tolkarna upplever att kraven i arbetet har ökat över tid. Och det handlar bland annat om att man upplever en press att hinna med så många uppdrag som möjligt. Det finns inte alltid tid att förbereda sig inför och återhämta sig efter uppdrag. Men det handlar också om att man upplever att kraven har ökat i själva tolkningen. Och många upplever också att man har inte möjlighet att säga nej om uppdraget inte matchar ens kompetenser. Och att man ska kunna tolka inom vilket område som helst kräver ju också en väldigt bred och uppdaterad kunskap och kompetens. Men många vittnar om att trots de här höga kunskapskraven så saknas det relevant kompetensutveckling för teckenspråks- och dövblindtolkar. Och 40% av dem som har svarat uppger att de inte har genomgått någon form av kompetensutveckling alls under de senaste 2 åren. Och det vanligaste skälet som man anger är att det är svårt att hitta relevanta utbildningar. Och bland de 59% som har genomgått kompetensutveckling så svarar 35% att den har varit tillräcklig. Så även i den gruppen är det många som upplever att det behövs mer. Och när det gäller löner så finns det ganska stora variationer, men snittlönen är knappt 35 000. Och det är en så pass låg lön att utbildningen som ju är 3 till 4 år lång i praktiken blir en förlustaffär för väldigt många. Och en oroväckande siffra som kommer fram är att så många som 43% av tolkarna överväger att helt byta yrke. Och det vanligaste skälet är just dåliga villkor och löner. Den sista siffran som ni ser här kommer inte från våran enkät, utan den kommer från en undersökning som STTF gjorde bland sina medlemmar förra året. Och där svarade bara 39% att de skulle rekommendera yrket till blivande tolkstudenter. Det var 29% svarade nej och 32% var tveksamma. Och som orsaker angav de flesta just brister i arbetsmiljö och löner även här. Och flera lyfter också att utbildningen är krävande, men den ger dålig utdelning i form av låga ingångslöner. Och att det samtidigt är brist på karriärmöjligheter och löneutveckling och fortbildning och så vidare. Så att det är vissa teman som kommer igen i undersökningarna. Och även om jag verkligen vill betona att många lyfter också fram, både i våra och i STTFs undersökningar, att tolkyrket är väldigt roligt, det är väldigt meningsfullt, så finns det också många utmaningar. Och vi ser ju en risk att fler kommer välja att lämna yrket eller inte söka sig till utbildningarna. Och det skulle ju förstås innebära ett jättestort kompetenstapp och en ännu större brist på tolkar framöver. Och det vill vi ju inte. Och när det gäller just utbildningarna så alla de här faktorerna påverkar ju söktrycket. Det finns 3 utbildningar idag på Stockholms universitet, Västanviks folkhögskola och Fällingsbro folkhögskola. Och sen finns det en utbildning i skrivtolkning på Södertörns folkhögskola. Och ett flertal utbildningar har lagts ner, både på grund av minskat söktryck och i vissa fall också på grund av bristande finansiering till folkhögskolorna. Men den statistik som ni ser här har vi samlat in från utbildningarna. Och det finns mer detaljerade siffror som går lite längre tillbaka i tiden också på vår hemsida. Men det vi kan se är att det är generellt sett få som påbörjar utbildningarna. Förra året examinerades 23 personer från teckenspråks- och dövblind utbildningarna och 15 från skrivtolksutbildningen. Och nu i år har 34 personer påbörjat teckenspråks- och dövblindutbildning och 14 personer skrivtolksutbildning. Och genomströmningen, alltså hur stor andel som sen slutför sin utbildning av de som har börjat, den varierar ganska mycket mellan olika utbildningar och över tid. Och vi har räknat ut ett snitt utifrån de senaste 6 åren och då ligger den på ungefär 50%. Men den är ganska mycket lägre på teckenspråks- och dövblindutbildningarna än på skrivtolksutbildningen. Och det är ju inte så konstigt, skrivtolksutbildningen är ju mycket kortare, den är 1-årig.
Och en stor andel av studenterna som går där är personer som redan har gått utbildning i teckenspråk och dövblindtolkning. Men de här siffrorna är ändå bekymrande. Och gör man en beräkning utifrån de här snitten så innebär det att ungefär uppskattningsvis då 14 av de teckenspråks- och dövblindtolkar och 10 av de skrivtolkar som har påbörjat utbildningen i år beräknas fullfölja den. Och det är en väldigt grov uppskattning utifrån statistiken de senaste åren, så det är ju liksom ingen siffra som är ristad i sten på något sätt, men det kan ge ett hum om hur läget kommer att se ut framöver. Och vi kommer komma in mer på vilka orsaker som ligger bakom det här alldeles strax. Men vi ser som sagt en stor risk att bristen på tolkar kommer att förvärras. Och det i sin tur riskerar ju också att skapa en ökad press på dem som arbetar i yrket. Och i slutändan så drabbas ju förstås tolkanvändarna. För det finns inget som tyder på att behovet av utbildade tolkar kommer att minska, utan faktiskt snarare tvärtom om man ska tro på den statliga utredningen som presenterades 2022. I den så ser man att både antalet tolkanvändare och antalet utförda tolktimmar har ökat successivt de senaste åren. Så att även den utredningen definierade det här som en stor utmaning. Och nu så ska jag ta bort den här delningen. Så ska vi presentera panelen. Och då har vi med oss Malin Höglund som är ledamot i socialutskottet för Moderaterna. Får gärna vinka lite när jag säger ert namn. Tackar. Vi har en annan Malin. Malin Tespazion som är studierektor för kandidatprogrammet i teckenspråk och tolkning vid Tolk- och översättarinstitutet på Stockholms universitet. Och vi har också Peter Strid som är styrelseledamot i Talför som är tolkcentralernas arbetsledarförening. Louise Bäckström som är teckenspråks- och dövblindtolk och förtroendevald i DIK. Välkommen. Och sen så skulle vi haft med oss Kristoffer Bergenblock som också är ledamot i socialutskottet men för Centerpartiet. Ja, är du med oss? Jag är med här. Ja, men perfekt. Jag ser inte dig då. Men det kanske ni andra gör. Men det är jättebra att du är här. Och socialutskottet ska jag säga, nu ser jag dig. Bra. Socialutskottet är ju det utskott som har ansvar för en stor del av de här frågorna som vi ska prata om idag. Så vi har alltså två ledamöter därifrån från två olika partier. Men jag tänkte att vi börjar med en runda där ni var och en får reflektera över den här lägesbilden som vi såg här inledningsvis och vad ni tänker kring den. Och då tänkte vi börja med Malin H. För du representerar ju regeringen här. Vad är din reflektion kring det här läget? Ja, men tack så mycket för att jag får vara med här idag. Det är ju bekymrande tycker jag att det är svårt att få tag i tolkar. Och det här har jag ju upplevt också som mina 8 år som socialnämndsordförande i Mora kommun. Där det också var problematiskt ibland att få tag i tolkar när det skulle vara vissa tolktjänster i olika beslut. Sen har ju regionerna ett ansvar att se till att det finns tolkar samtidigt. Men det måste också finnas en attraktivitet i yrket och det har ni pratat lite grann om också. Att det är ganska fritt arbete och så. Men man måste ju också försöka hålla i det. Mm. Så det är bekymmersamt tycker jag. Men jag hoppas att den här dagen också kan göra nu att man får upp det på agendan lite bättre helt enkelt. Mm. Tack. Och Kristoffer, du representerar ju som sagt Centerpartiet som är i opposition. Vad säger du om det här läget för tolktjänsten? Nej, men jag delar ju Malins bild av att det är ett bekymmersamt läge vad gäller hur många som söks in på utbildningar, på hur många ställen vi har utbildningar och hur villkoren ser ut. Och det är klart oroande när 43% uppger att man funderar över att lämna yrket. För samtidigt så ser vi att behovet av tolkning ökar och om nu regeringen skulle få för sig att faktiskt genomföra 2020 års tolktjänstutredning, vilket vi ju driver på för i Centerpartiet, då kommer ju behovet av tolkar att öka ytterligare. Och
tillgången till tolkar måste då förbättras. Så att de här bitarna hänger ihop och då måste det vara schyssta arbetsvillkor och finnas bra utbildningar. Och framförallt så måste man ju hos de som är tolkar idag känna att man faktiskt rekommenderar andra människor att gå samma utbildning. Tack. Malin T, du representerar ju som sagt en av utbildningarna inom området. Vad är din reflektion kring det övergripande läget och kanske framförallt det vi såg kopplat till just utbildningarna? Ja. Nej, men det är ju naturligtvis problematiskt och det vi ser är att genomströmningen egentligen inte är ett stort bekymmer utan det är söktrycket. För genomströmningen den kan man ändå koppla till internationellt hur det ser ut där. Det är ungefär i paritet med vad man ser i andra länder. Men söktrycket som ju är beroende av hur populärt själva yrket är. Där ser vi ju att det här behöver vi ju öka populariteten och så att det blir ett attraktivt yrke och därmed att vi får kvalificerade och studiemotiverade studenter som klarar en svår utbildning. Det är väl ungefär det. Tack. Och Peter, du representerar arbetsgivarna i regionerna. Vad är dina övergripande tankar? Ja, men det stämmer. Och nej, men övergripande är det givetvis så att varje beställning som inte kan tillsättas med tolk minskar en livskvalitet och en delaktighet och en trygghet och självständighet för de som vi finns till för. Och vi arbetar givetvis för att nå en så hög tillgänglighet och kvalitet som möjligt utifrån de tillgängliga resurserna som finns. Och jag tänker även när det gäller villkor, om lite kort inledningsvis då, att just att det finns utbildade tolkar och att de här har förutsättningar att både verka och utvecklas i sin profession, det är helt centralt i sammanhanget. Vi behöver värna alla aktiva tolkar oavsett vart man har sin anställning. Men att det är ökade krav på förändringstakt och flexibilitet i arbetslivet och det ställer till det för att kunna balansera just tillgänglighet, kvalitet, men också en god arbetsmiljö. Tack. Och Louise, vad är dina tankar som teckenspråkstolk om det här läget och särskilt kopplat till just arbetsmiljön för er tolkar? Ja, alltså jag som själv tycker att jag har världens bästa yrke tycker att det är otroligt tråkigt när man har såna här siffror och när man har faktiska svar på liksom enkäter att folk funderar på att byta yrke, man vill inte rekommendera det till andra för man tycker inte att det är värt det. Så jag tycker det är det är tråkigt. På fältet så ser vi ju samma sak. Vi upplever ju samma sak med kollegorna jag jobbar med. Jag har pratat med många som funderar på att byta jobb. Så att ja, vi vill ju att någon äntligen kanske satsar på oss. För vi har under väldigt, väldigt lång tid bara flytit med. Vi syns liksom inte, vi finns inte. Men vi har ett otroligt viktigt jobb för att alla ska få vara delaktiga i samhället. Så vi vill ju lite få uppmärksamheten som vi faktiskt förtjänar. Och i slutändan då också få villkoren, arbetsvillkoren och lönen. Tack. Vi ska gå lite djupare in på de här olika frågorna nu. Och då håller jag gärna kvar dig lite, Louise. Vad skulle du säga är de viktigaste orsakerna till att det ser ut så här? Alltså, ja, framförallt så är det ju liksom, tolkyrket har ju förändrats ganska mycket över tid. Det gick från början till att det var anhöriga som hjälpte och man stöttade och det var frälsningsarmén ett tag. Så att vi har ju ändå gått till att vi har blivit en profession. Vi har en utbildning, vi har en titel och allt så som vi verkligen, verkligen har kämpat för. Men det har liksom lite fallit bort. Nu bara går det per automatik. Man förväntar sig att man ska få tolk, tolkanvändare alltså, förväntar sig att man ska få tolk, men det är ingen som satsar på våran utbildning. Skolorna läggs ner. Skolorna flyttas bara till liksom Mellansverige. Och det är ett jättestort problem. Hur ska man då få tolkar i södra Sverige eller norra Sverige om bara skolorna ligger i mitten? Så att, ja, lite så tänker jag. De andra får också komma in. Tack. Jag vänder mig till dig, Peter.
Varför är det så stora skillnader mellan regionerna skulle du säga? Nej, men om man börjar med så att säga, tillgängligheten generellt då, du presenterar här 4% tolkbrist och det är ju så att, som du också sa, det finns en skyldighet hos regioner att tillhandahålla tolkservice, men det är ingen rättighetslag idag och det görs då prioriteringar när behovet överstiger resurserna och det används den etiska plattformen med människovärdesprincip och behovsprincip och kostnadseffektivitet för att reda ut verksamheten. Och idag är ju en tolkcentral är ju en del av en habilitering eller en öron-näsa-halsklinik eller annan tillhörighet, men inom hälso- och sjukvården, och det är där vi verkar. 113 000 knappt utförda beställningar, och vänder man på siffrorna då utifrån ett hälso- och sjukvårdsperspektiv där vi pratar om tillgänglighet, så skulle det då motsvara 96%. Oavsett om det är relevant eller inte att jämföra med jämlik vård och annan hälso- och sjukvård, så är det ett faktum att det är där vi verkar. Det är där vi finns med de förutsättningarna i organisation och styrning och ekonomi och så vidare. Tittar man på 10-årsperspektiv så har det legat stabilt på 95-96% tillgänglighet. Och det finns ju också en skillnad som du visade. Och då är vi tillbaka till att 21 suveräna regioner som skiljer sig åt faktiskt både det gäller geografi och demografiskt, organisatoriskt, ekonomiskt, politiska ledningar och olika viljeriktningar då. Såklart också tillgången på tolk då över landet. Sen tycker jag det kan vara relevant att ändå lägga till att ja, det är tolkbrist. Det är ju ingen tvekan och det är en stor oro även hos talför för kompetensförsörjningen. Men det är också tolkbrist utifrån ekonomi. All tolkbrist handlar inte om att vi saknar en fysisk tolk, utan det grundar sig också i ekonomi. Så att där ser vi ju positivt givetvis på flera av förslagen i handlingsplanen. Och sen, ja, jag kan stanna där så länge. Ja, nej, men jag tänkte bara fråga där, för i och med att det är brist då och många tolkar upplever den här pressade arbetsmiljön, vad gör ni utifrån det läge som är att, för att erbjuda så bra arbetsmiljö och arbetsvillkor som möjligt? Nej, men som arbetsgivare har vi först och främst ett jättestort ansvar utifrån lagar och regler och ett yttersta arbetsmiljöansvaret, och att vi samverkar med våra fackliga vänner i det här. Det finns rutiner för att hantera hot och trakasserier och undersöka arbetsmiljön, riskbedöma och riskhantera och så vidare. Det är det systematiska arbetsmiljöarbetet som ska fånga upp givetvis. Och det ser olika ut. Men här behöver vi samverka och hjälpas åt förstås. Och det är mycket lokalt arbete i det här. Tack. Vi ska prata lite mer om utbildningarna också innan vi släpper in politiken sen. Malin T, vi såg ju siffror från utbildningarna här och du kommenterade lite grann kring söktrycket och genomströmningen. Men vad tror du behövs för att fler ska söka sig till utbildningarna och vad gör ni också för att locka fler? Alltså det som behövs är ju en trygg arbetssituation när man väl kommer ut så att man lockar fler. Men där krävs det ju då fortbildningsmöjligheter som ju lyfts här på olika sätt. Och jag trodde i dina siffror så stod det att 75% upplever att de har ökade krav på sig på sin arbetsplats. Och det stämmer ju väldigt väl med verkligheten också. Det är ju nämligen så att döva idag har en helt annan utbildningsnivå, vilket är ju fantastiskt positivt. Och det innebär ju i sin tur att vi som tolkar måste ut och tolka på de arbetsplatser som har väl utbildade döva personer och
där också kunna formulera oss, hitta vokabulär som stämmer överens med hur man pratar just om sammanhangen. Och där när det gäller kompetensförsörjningen och vidareutbildningen, där behöver man göra en satsning så att tolkarna som arbetar känner sig trygga i sin arbetsmiljö. Vad tänker du kring det här som Louise lyfte också, att alla de utbildningarna som finns ligger i Mellansverige? Det är ju ganska olyckligt eftersom det är så att många studenter som söker sig till utbildningarna oavsett var så är det, känner man sig trygg i sin hemmiljö, och det är ett fåtal som har flyttat till utbildningen och sen flyttar hem igen. Så att en större spridning av tolkutbildningar vore ju absolut att föredra än att alla ligger i samma område, eller i Mellansverige i alla fall. Mm. Så det skulle ju vara en justerad riktning om man delade på platserna helt enkelt. Mm. Tack. Nu tror jag att politikerna också är sugna på att hoppa in. Och det här är ju inga nya frågor. Frågan om tolktjänsten och hur den är organiserad, det har ju utredts en hel radda med gånger under de senaste 15 åren egentligen. 2010-2011 gjordes en utredning som redan då gav bilden av en tolktjänst som är splittrad och svår att överblicka. Och de la fram förslag om att samordna den på ett bättre sätt. Och ansvaret är ju uppdelat på många olika aktörer och det är olika regelverk och så vidare. Så det finns lite oklarheter kopplat till roller och ansvar, och framförallt så finns de här skillnaderna i landet som vi har sett. Men nu senast som det presenterades förslag, det var 2022 i en handlingsplan. Och jag tänkte börja med att vända mig till dig, Malin H, som ju representerar Moderaterna och regeringen här. Vad gör ni utifrån den här handlingsplanen och vad planerar ni att göra framåt? Mm. Ja, men tack så mycket. För närvarande så bereds ju det här förslagen från tolktjänstutredningen, en handlingsplan för en långsiktig utveckling av tolktjänst för döva, hörselskadade personer med dövblindhet. Och ett av förslagen rör ju huvudmannaskapet och en nationell funktion om samordning. Så det bereds just nu i regeringskansliet, och mer än så har inte jag när det gäller den frågan. Det är ganska vanligt svar ibland vi ger, men det är ju det som är innan vi har ett förslag på bordet. Mm. Det går inte att säga något mer om vad den här samordningen ska innebära rent konkret, eller vad regionernas uppdrag ska vara kopplat till det. Nej, men rent, som jag nämnde då, så har ju regeringen för avsikt att inrätta en nationell funktion. Men hur den ska se ut sen då, det är det som bereds i regeringskansliet. Mm, okay. Ett grundproblem som många har lyft fram är ju tolktjänstens finansiering. Statsbidragen till tolktjänsten har ju varit oförändrade länge, trots liksom kostnadsökningarna i samhället och så. Och i handlingsplanen så fanns det ju med ett förslag om att statsbidraget till regionerna skulle räknas upp just kopplat till tolktjänsten. Är det något som ni har några planer på att göra? Ja, just nu så tillför vi ju regionerna 41 miljoner kronor per år för samordningen av tolktjänsten. Och det här är från och med 2025. Och regeringen har också gett Socialstyrelsen ett utökat uppdrag om översyn av fördelningen av statsbidrag mellan regionerna för tolktjänst. Och det lämnades 16 oktober, om jag inte minns fel, någonstans mitten av oktober i alla fall, till regeringskansliet. Och det förslaget bereds nu också i regeringskansliet. Då. Mm. Det kanske blir samma svar här då igen, men en annan insats som har föreslagits av många och bland annat redan i den här statliga utredningen från 2010-2011 var ju att samla huvudmannaskapet för tolktjänsten och staten istället, just för att få mer likvärdighet. Är det något som ni har diskuterat? Ja, det ligger ju också i regeringskansliet, och det finns ju en tanke om att det ska bli ett samordnat nationellt ansvar. Mm, okej. Okay. Bra, tack. Vi ska släppa in Kristoffer. Vad säger du och Centerpartiet om det som Malin berättar här och det som regeringen gör? Är det tillräckligt, tycker du? Nej, det tycker jag inte. Att det är framförallt inte hastigheten tillräcklig.
Det som är bra är de här 41 miljonerna som man tillförde var ju också en del av utredningen eftersom bidragen inte har räknats upp sedan 1998 och just den uppräkningen uppgick till 41 miljoner kronor. Så man kan ju diskutera om det är nya pengar eller helt enkelt bara en uppräkning av gamla, men under alla omständigheter det är bra att man har gjort den biten. Det som däremot är frustrerande är ju tidsutdräkten för beredningen av det här ärendet. Utredningen i 2020 års tolktjänstutredning, den låg ju på bordet i september 2022 och det vill säga den låg på bordet när regeringen tillträdde. Och sen hade det ju varit ett visst schackrande mellan Socialdepartementet och Arbetsmarknadsdepartementet kring vem som ansvaret eftersom utredningen berör båda delarna. Jag har ställt fråga både till Johan Persson som var arbetsmarknadsminister vid den tiden och till Camilla Waltersson Grönvall kring arbetet i där och senast hade jag en interpellationsdebatt nu i mars månad med Camilla Waltersson Grönvall kring tolktjänstutredningen och vad som faktiskt händer. Och tyvärr kan jag väl konstatera att det gick inte att få ut mycket svar från henne. Och det har ju inte presenterats något mer egentligen än just de här pengarna som tillförs. Och det finns mycket i tolktjänstutredningen som är viktigt att gå vidare med. Det är inte säkert att den ger exakt rätt svar på alla frågor. Men den tar tag i frågorna på ett annat sätt och en av de viktigaste bitarna är ju att titta på en ny lagstiftning. Det lyftes ju tidigare att det här hör till hälso- och sjukvårdslagen nu med de begränsningar som det innebär. Och av den anledningen så föreslog utredaren också att man skulle tillskapa en ny lag. Behöver inte betyda att det blir en rent statligt ansvarsområde rakt över, utan kan fortfarande vara så att regionerna då står för vardagstolkningen, men det som den föreslår sig att Arbetsförmedlingen skulle få ansvar för arbetslivstolkning, och även där skulle tillföras nya pengar enligt utredningen, och då är det klart, då talar vi mycket mer pengar, 300-400 miljoner kronor var ju förslaget i den biten. Men som jag säger, det är inte givet att det måste se ut på det viset, men det vi kräver är att man måste komma vidare i det här beredningsarbetet för att väga för- och nackdelar med de olika förslag som läggs där. För att det är en frustrerande situation nu och det behöver göras förändringar. Nu har vi ju kanske rätt mycket tolkarnas perspektiv i diskussionen här av naturlig anledning. Men tittar vi på de då som har behov av tolka så är ju inte minst det här utbildning, även när man har blivit vuxen, har möjlighet till tolk under de delarna, komma ut i arbetslivet som vuxen och få åtminstone en grundläggande hjälp till tolk där utan att det är upp till regionernas bedömning eller att det är upp till arbetsgivaren att stå för den kostnaden. Rakt av, där det är förändringar som måste göras. Men jag är frustrerad över att detta tar så oerhört lång tid i regeringskansliet och kommer fortsätta trycka på det. Ja, men ni har ju också suttit i regering under den här perioden som alla de här utredningarna har genomförts. Vad gjorde ni under den perioden för att stärka tolktjänsten? Den utredning som finns nu, den bygger på en utredning från 2010 och då satt ju Centerpartiet med i regeringen 2010 till 2014. Jag kan tyvärr inte, jag var inte med i rikspolitiken vid den tiden, för all del socialpolitiken på kommunalplan, men jag kan inte redogöra för vad som varför man gjorde bedömningen att den inte skulle genomföras då eller varför man drog på det vid det tillfället. Jag har inte läst den utredningen i detalj heller, men jag vet ju att den också talade om en splittrad tolktjänst och att det behövdes en större samordning i tolktjänsten, och det är den som den här utredningen från 2020 har byggt vidare på. Däremellan var det också en departementsutredning någonstans runt 2017. Så frågan har ju funnits i luften väldigt länge. Nu har vi en väldigt gediget underlag och nu måste det bli handling utifrån det underlaget. Men om ni sitter i en
kommande regering här framåt då? Kommer ni att driva på för att höja statsbidragen, eller vad är er liksom viktigaste insats som ni ser på det här området? Den viktigaste insatsen nu som jag ser det, det är att genomföra innehållet eller värdera och genomföra delar i alla fall av innehållet i tolktjänstutredningen. Och det som jag lyfte tidigare som jag tycker är ett av de största problemen idag, det är ju möjligheten till tolk i arbetslivet. Det har också varit en av de saker som har kritiserats allra mest, för att det gör ju att människor stängs ut ifrån arbetslivet. Sen ska vi vara fullt medvetna om att inför vi den rättigheten så kommer vi behöva fler tolkar än vad vi har idag. Och då måste yrket vara attraktivt också. Jag tycker den biten som ni lyfte där med att all tolktjänstutbildning idag är samlat i Mellansverige, den är problematisk. Det där ser vi ju andra utbildningar också. Ungdomar idag har en tendens att inte vilja flytta så långt hemifrån längre. När man på 80-90-talet kände att man ville fly hemifrån så långt man bara kunde komma kanske, så är det snarare tvärtom idag. Och då är det klart att då måste utbildningen också decentraliseras ut till olika delar av landet. Så den tror jag är jätteviktig att ha med sig för att sprida ut utbildningarna. Tack. Jag tänkte vända mig till Peter. Nu vet vi ju inte exakt vad som kommer hända framåt och hur den här nya nationella samordningen ska fungera och sådär. Men vad ser du framför dig att det kan innebära för nya uppgifter och uppdrag för regionerna, eller hur ska man hantera de här eventuella förändringarna framåt? Jo, men talför ser ju positivt. Vi har ju minsta gemensamma nämnare, även om vi har lite olika grundförutsättningar ibland, så ser vi ju många positiva förslag i handlingsplanen, varav några nu börjar ändå komma ut, även om vi saknar ju som beskrivs här fortfarande en hel del förtydliganden vad det skulle innebära. Väldigt positivt förstås med ett förstärkt statsbidrag. Vi har fått Socialstyrelsens fördelningsförslag. Det lämnar en del frågor utifrån jämlik tolkservice. Men det som också finns i handlingsplanen, det är ju att göra en uppföljning och analys av just utbildningarna och hur de tillgodoser behov och de förändringar som krävs. Det tror jag, det står som en femårsplan, och det här var ju några år sedan, så den tror jag är dags att ta tag i bland annat. Men vi ser positivt på den nationella funktionen förstås. För här pratar vi ju en del om just yrkesfortbildning och hur kan vi samla fortbildningen. Det finns mycket annat man kan uträtta i en sån funktion också, som är till gagn för ökad samsyn i landet. Så att det finns många delar ur handlingsplanen som vi tror kan vara väldigt bra, men vi kan väl hålla med om att tempot kan ökas. Vi ska prata lite mer om kompetensutveckling som du nämnde där. För tolkarna behöver ju som sagt kunna tolka i väldigt många olika situationer, och de behöver en bred och uppdaterad kompetens, men många får inte den kompetensutvecklingen som de behöver, och i många fall så saknas det också relevanta utbildningar och kurser. Jag tänkte, Louise, vill du säga något om hur det påverkar er som tolkar och i förlängningen också tolkanvändarna att det saknas tillräcklig kompetensutveckling? Ja, alltså det som händer för tolkanvändarna är ju att de får inte tillräckligt bra tolkar, för vi är inte tillräckligt uppdaterade på de områden som de behöver tolk i. Framförallt så ser vi ju det när vi har arbetsplatstolkning. Många döva är utbildade, de jobbar med avancerade saker, och vi tolkar kommer in och bara ska köra allting direkt, men vi kan inte, för vi har inte fått fortbildning i engelska till exempel. Det är någonting man får, om man kan engelska så är det tur, men det är ingenting vi får liksom per automatik i vårt jobb, fast vi förväntas kunna göra det på fältet, för att idag pratar många väldigt mycket engelska på arbetsplatser till exempel. Och för oss tolkar så blir det ju en otrolig belastning att försöka förbereda sig, men inte ha tillräckligt med verktyg. Framförallt så har ju inte alla betalt förberedelsetid.
Det är ju en sån sak som ska vara självklart att vi måste ha. Är man anställd, ja då kanske man kan planera sin tid och få in förberedelsetiden. Men jobbar man som frilansare eller under andra liksom, som egen företagare och så, då har man inte alltid möjlighet att få betald arbetstid för att man inte har det i sitt uppdrag från de som har gett ut tolkuppdragen. Så det är ju en otrolig mental belastning att göra ett jobb som man kanske inte känner alltid att man har kompetensen till. Men också att man måste göra jobben. Jag behöver min lön, jag behöver mat på bordet och jag vill också ge tolkanvändarna tolk. Det är ju mitt största mål med mitt jobb. Jag vill ju vara till nytta, jag vill att andra ska få ta del av samhället och få bidra till samhället. Har vi inte folk som jobbar, då kommer de istället vara sjukskrivna och må dåligt. Då behöver de tolk i vården, då behöver vi kompetens inom det. Så att det är otroligt, otroligt brett. Många olika områden som vi behöver veta lite om i alla fall. Mm. Malin P. Vi såg ju som sagt att många upplever att det saknas ett utbud av kompetensutveckling. Hur ser ni från utbildningarnas sida på det här? Jag ser att man skulle kunna, alltså det man behöver göra är att inventera i sin region eller kring sitt tolkbolag. Vilka grupper av döva servar vi ofta och mycket och återkommande? Och identifiera det behovet och de områden som är specifika och specialiserade. Och då där ge kompetenshöjande insatser kring de specifika områdena. Det är inte alltid man vet, men när man vet så kan man ju faktiskt göra en insats. Så dels att satsa på specifik fortbildning i vissa ämnen. Sen behöver vi ju också, tolkarna behöver också generell fortbildning. Att med jämna mellanrum reflektera över vad det är att vara tolk. Vad behöver jag kunna? Vad behöver jag kunna reflektera över efteråt, så att jag liksom får möjlighet att se och lära mig mer om översättningsvetenskapen i stort, att tolkning är ett fenomen som behöver utvecklas över tid och återkommande. Tack. Peter, du vill komma in här och du kanske också kan säga vad ni gör som arbetsgivare för att se till att alla får den kompetensutveckling som de behöver. Ja, nej, men vi håller ju med om att det finns mer att göra, men det finns också goda exempel ute i landet. Och det här behöver vi samla, och bland annat så har tal för en av många arbetsgrupper just kring yrkesutveckling, där vi försöker nu att tillsammans erbjuda yrkesutveckling. Det är en början istället för att vi sitter väldigt regionalt och har för all del många gånger god kreativitet. Men vi behöver samla det och vi behöver dela med oss till alla i det här. Och jag tror också jättebra som sagt att den här nationella funktionen kan vara en samlande punkt för de här delarna. Det finns fortbildning. Vi behöver samla ihop det, vi behöver dela med oss och ta fram de här goda exemplen, tror jag. Då bollar jag den till Malin H. För det är ju, det här finns ju med som ett förslag i handlingsplanen från 2022 att den här nationella samordningsfunktionen ska ha en plan för kontinuerlig fortbildning och kompetensutveckling och att det också ska göras i samarbete med aktörer inom området. Finns det något du kan säga om det? Är det något som ni kommer att ge i uppdrag till den här funktionen? Nej, men universitet, högskolor, folkhögskolor idag har ju en stor frihet att utforma sina utbildningsutbud utifrån efterfrågan, naturligtvis från studenter, men också vad arbetsmarknaden kräver för någonting. Och nu under 2024 så avsattes, jag tror det var cirka 20 miljoner kronor för uppdraget också att titta på ett särskilt uppdrag som avser kandidatutbildning i teckenspråk och tolkning. Jag tror det var den biten. Och sen förutom det här kandidatprogrammet så erbjuder också universitet fristående kurser om man ser det som en kompetens
höjning. Men som Louise berättade det här om engelska, det är väl en sån sak som skulle kunna inrymmas där. Men arbetsgivarna har också ett väldigt stort ansvar i att man också säkerställer att det utbildas tolkar och att man stannar kvar i yrkena och gör det tillräckligt attraktivt också. Kristoffer, vad ser ni behövs för att säkra tillgången till kompetensutveckling? Nu har inte du något ljud på. Sådär. Nej, men som jag var inne på tidigare så tror jag att det till stor del också handlar om arbetsvillkoren. Men den här samlade nationella funktionen tror jag precis som Malin att den kommer att vara viktig. För att nu är det väldigt mycket upp till varje region själv naturligtvis att se till att deras personal får kompetensutveckling. Alternativt så ser man till att de inte får det. Och med en bättre nationell funktion på det här området och en samling på det området så tror jag att det också kommer kunna skapa en mer jämlik kompetensutveckling över hela landet. Men, och det är ju en viktig del i attraktiviteten också. Att kunna få kompetensutveckling under sitt arbetsliv. Både få fungera bättre men därför att man ser att man blir satsad på det yrke man har. Så att jag tror att det också i sin tur bidrar till att det är lättare att rekrytera nya personer in på de här utbildningarna med. Mm. Tack. Nu ska jag kolla om det har kommit några frågor i chatten. Vi beklagar verkligen att det är problem med att teckenspråkstolkningen laggar. Det är såklart jättetråkigt och vi försöker lösa det så gott vi bara kan. Jag hoppas att vissa kan följa via skrivtolkningen istället. Men en fråga här. Är inte svaret på frågan ökade ekonomiska resurser både till tolktjänsten och till utbildning? Både för grundutbildning men också fortbildning. Yrket kan aldrig få en reell status om det inte blir en bättre arbetsmarknad med löner i paritet med den långa och kostsamma utbildningen. Vad vill politikerna göra åt det? Vill du börja Malin H? Vad vill ni göra åt resursfrågan? Nej, men när det gäller löner så lägger sig inte politiken i vilka löner som finns naturligtvis. Men däremot så ska man ju se till att det blir ett attraktivt yrke. Och jag tror att den här samordningen, den nationella samordningen, kommer att göra det lite mer attraktivt också än att det ligger på regionerna idag. Men när det gäller lönefrågan så den ska vi inte lägga oss i överhuvudtaget helt enkelt. Tack, Kristoffer, vill du säga något? Ja, det tråkiga svaret om lönefrågan är precis samma som Malin. Det är inte någonting som vi lägger oss i, vare sig från opposition eller majoritet i rikspolitiken. Som tidigare nämnts, den här uppräkningen av statsbidragen som har varit efterfrågad länge, det är bara att den görs nu. Och det stödjer vi fullt ut naturligtvis. Sen kommer det, om vi ska utöka uppdraget och genomföra det som faktiskt står i den här utredningen, så kommer det behöva tillföras nya pengar till tolktjänsten. Men det handlar ju i grunden om att man får ett utökat uppdrag gentemot idag. Jag ska se om vi hade någon mer fråga här. Jag tycker det är intressant att se hur det såg ut innan upphandlingar respektive efter. Vad har hänt med branschen i stort efter det? Dels vad gäller kostnader totalt, tillgänglighet men också om villkor har påverkats. Kanske du kan svara bäst på Peter, hur påverkar upphandlingarna? Upphandlingarna följer ju LOU. Jag tänker att de kan se olika ut i landet återigen, givetvis. Jag har ingen erfarenhet annat än att vi har haft upphandlingar på den första 2010 och det har väl inte varit några stora förändringar lokalt här. Jag kan inte svara för hur det här har utvecklats på andra ställen. Men det har varit ett sätt att kompletteringsköpa det behovet som vi har. Vi jobbar lite olika i frågan. Vi har ju regioner som bara har upphandling.
Vi har regioner som har väldigt lite upphandling och allt däremellan. Så att jag har ingen bra svar hur det har förändrats över tid. Här har det varit ganska likvärdigt genom åren. Mm. Men skulle det gå i upphandlingarna att ställa högre krav på de här frågorna som vi har diskuterat nu? Alltså villkor, kompetensutveckling och så vidare. Kan det vara en väg för att förbättra? Det finns krav i upphandlingarna. Det går säkert att justera dem, men det finns krav. Sen kan som sagt upphandlingarna se lite olika ut i landet. Men absolut att de här delarna finns med. Mm, mm. En annan fråga här som Malin P. kanske kan svara på Stockholms universitet ingår egenutveckling, alltså kompetensutveckling med 10% av årsarbetstiden. Kanske ska tolkanställningar inom andra områden formuleras på samma sätt. Är det något som, ja, du får gärna berätta hur det här fungerar hos er. Kompetensutveckling gäller för adjunkter och anställda, adjunkter och lektorer och så vidare som arbetar och undervisar. Det är möjligt att teckenspråkstolkarna som är anställda på Stockholms universitet på sektionen för utbildningstolkning också har det. Det vet jag faktiskt inte. Men om det är så tänker jag att det är ett bra sätt att tvinga arbetsgivaren att tillhandahålla någon typ av fortbildning. Och sen vad den innehåller, det får man i alla fall som lärare här själv bestämma och påverka. Så att en sån lösning tänker jag skulle vara positiv. Absolut. Sen vill jag jättegärna bara kommentera också det här med upphandlingarna som var en fråga alldeles nyss. Och det vi kan se från utbildningshåll är att när upphandlingarna, när det är dags för en ny upphandling, då är det svårt för bolagen att säga huruvida de kan ta hand om praktikanter. Och då får vi inget svar och då får vi vänta och då vågar man inte säga ja till en praktik på student. Så där har vi en utmaning faktiskt som kom till i med upphandlingarna. Mm. Mm. Tack. Vi har några minuter kvar här och då tänkte jag att vi ska göra en runda bland panelen där ni får säga ert sista medskick. Vad är det allra viktigaste ni ser för att vända den här utvecklingen och säkra en hållbar tolktjänst både för de som jobbar i den och för tolkanvändarna? Louise, vill du börja? Ja, det finns mycket vi vill. Jag vill ha fler kollegor. Jag vill ha mer medel, alltså mer pengar till tolktjänsten. För det är ett grundproblem. Vi vill ha rimliga löner. Vi vill ha betald arbetstid. Eller arbetstid såklart. Förberedelsetid och restid. Det ska inte vara samma sak. Jag ska inte behöva förbereda mig på tåget för att få betalt för det, utan jag ska ha betald restid och betald förberedelsetid. Vi vill också faktiskt ha reflektion. Det är väldigt, väldigt viktigt i tolkyrket. Att få reflektera mellan uppdrag, för vi är i människors, när de är som mest utsatta. Och det påverkar oss också. Så handledning, reflektionstid, det är jätteviktigt att vi får det. Och det kanske är arbetsgivarens ansvar. I nästa led blir det ju då också att det finns pengar för att kunna ge den tiden. Men ja, vi vill att de döva, hörselskadade och personer med dövblindhet får delta i samhället på lika villkor. För de kan bidra till samhället om bara tolktjänsten funkar. Så att vi vill vara med och bidra till det. Tack. Peter, vad är ditt viktigaste medskick? Det finns mycket viktiga medskick, men kort så är det ju att det blir verkstad av de kloka förslag som finns i handlingsplanen. Den är omfattande och den beskriver väldigt väl de utmaningar vi ser. Jag tror också att vi är en förhållandevis smal bransch och att samverkan och samarbete är helt nödvändigt. Och som jag sa tidigare, det finns mycket goda exempel där ute och de behöver vi ta tillvara på. Mm.
Tack. Malin T. Ja, förutom det som Peter och Louise säger som jag instämmer med, vill jag också skicka med att vi behöver tänka på de nya tolkarna som kommer ut med en färsk tolkutbildning. De behöver tas om hand så att vi kan behålla dem i vårt yrke och att de ger och tar med de nya, för de kommer med ny kunskap. Och de gamla verksamma tolkarna ute på fältet har massor av erfarenhet. Så här behöver liksom ett systematiskt arbete för att ta hand om de nya. Ett mentorskap av någon typ. Tack. Kristoffer. Jag tror att det viktigaste vi kan göra ifrån rikspolitiken, det är helt enkelt se till att det innehållet i 2020 års tolktjänstutredning faktiskt genomförs. Det i sig tror jag kommer att bidra till positiva effekter även för er som arbetar som tolkar, för att det handlar om att hela idén med rätten till tolkning höjs upp och lagstiftas på ett annat sätt. Så att det tror jag är det viktigaste, och det är det jag kommer driva på för i alla fall i riksdagen. Tack, och sist men inte minst, Malin H. Vad är regeringens avslutande budskap? Nej, men jag ser fram emot den här nationella funktionen av samordningen av tolktjänstfrågor, för den tror jag är oerhört viktig. Och som jag nämnde tidigare så har ju regeringen för avsikt att inrätta en sån nationell funktion i en befintlig myndighet som finns, så att det liksom inte är någonting som är nytt då. Så det är vad jag ser fram emot. Tack så mycket. Stort tack till er i panelen och stort tack också till er som har följt webbinariet och ställt frågor i chatten trots att det har varit strul med tekniken. Det är verkligen tydligt att det här är ett ämne som engagerar väldigt många och vi kommer fortsätta jobba med de här frågorna. Och vi tar också till oss den här frågan om att använda en annan plattform nästa gång. Men från DIKs sida så kommer vi att skicka ut ett mejl till er inom de närmaste dagarna, och då får ni inspelningen av webbinariet och ni får tillgång till den här PowerPoint-presentationen och lite annan bra information. Så det är bara att kontakta oss också om ni har några funderingar efteråt. Så ett stort tack och ha en fortsatt fin dag.